Nej, men vilken otur. Hallå? Är det Rut? Va? Är det Rut? Ja. Vad var du? Jo, bara bra. Ja, men... Kanske du ringer mig efter bingoen, efter 10. Vad sa du? Kan du ringa mig efter 10? Ja, men jag kan ringa dig sedan. Ja, 1-10 får jag spela bingo. Alltså du spelar... Ja, men gör du det? 1-10. Ja, Rut! Ja, hej. Hej. Rut! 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 Hon slängde på. Jag ringer. Jag får en ny linje, jag får ringa upp Rut. Kan du ringa mig efter 10? Jag spelar bingo, det tycker jag är bra. Är det Rut? Ja. Är du med nu? Ja. Ja, det är ju Loke som ringer. Ja, så det är Loke som ringer. Ja. Ja, det visste jag inte. Nej, det förstår jag. Kan du ringa mig efter 10?